Välkomna, det är Jakob och vi ska fortsätta med vår motor för shoppen. Tror det blir del 8 i hela serien och vilken del det är i motorn det kommer jag inte ihåg. Men vi fortsätter, den ser ut så här. Vi har kommit lite nu, gjort kylarna. Vi får fillet där, ja. Ja, jag var inte i ja, jag glömde att skala fram. Okej, vi har en fillet vi ska lägga till. Och vi har en fillet vi lägger till där ni ser det som blir mockbot. Sen ska vi rita på botten. Rita det här på botten. Det ska bli fötterna där motorn ska stå på då. Så rita den skissen där. Och sen extrudera alla fyra då och join 45 mm. Sen skapa följande skiss. Skapa den skissen. Och den skissen ska ju skapas på en av dem på botten på en av dem som vi extruderade precis. Så den ser ut så där när vi extruderar. Tio millimeter och join. Sen tar vi ett pattern och med quantity 2 i den riktningen och distans 235 mm så att den kommer mitt för benet. Och sen tar vi och speglar den.
Så den kommer på andra sidan också. Sen tar vi och fillet på hela figuren där. Kanterna, eller inte figuren, benet som jag gjorde precis. Ni ser skillnaden när jag håller för där. Och sen gör det på alla benen. Stöden. Nu skapar vi en ny skiss på det planet där. Vi ska ha en cirkel som är 40. Och sen extrudera ut åttio millimeter. Sen ritar vi två cirklar. Det blir lite svårt att se när vi har den bodyn där. Vi gör så där istället. På cirka 105 och 22. Och sen extrudera. Extrudera 12 mm så den ser ut så här. Då tar vi chamfer med följande inställningar. Distance 4 mm och angle 45 grader. Sen gör vi följande skiss som ser ut så här. Vi har en cirkel som vi har konstruktionslinje på 92 mm. Sen drar vi ner en linje. Sen ritar vi den här med följande mått. Och sen tar cut. Så det ser ut så här. Om vi vinklar så drar en cut rakt igenom där. Så den ser ut så. Och sen fillet på kanterna där. Om vi zoomar in. Där ska vi ha fillet. Där ska vi ha fillet.
Och sen gör vi cirkulärt pattern, cirkulär pattern. Och det är ju objekten två är ju fileten och själva utkattningen. Sen runt om axeln blir ju den i mitten med 21 stycken. Sen har vi en fillet på den här insidan. Den ska vi ha fillet på och vi gör den 2 mm. Och jag tycker att vi pausar där. Då har vi gjort drevet till den här motorn. Och jag hoppas att ni har lärt er något nytt, att jag hoppas att det gick bra. Och så ses vi om kanske en vecka igen. Tack så mycket. Hej hej.